Ni bjuder hem era väninnor på en gemensam fika. Vad måste finnas? Gemensam? Det var lätt spännande. Alla tycker olika, så det måste bli många olika saker vi köper. Vad gillar damerna då? De äldre gillar väldigt mycket socker. Man har hört talas om det. Du väljer syltkakorna och jag väljer drömmar. Delicatobollar. Fast de här är också jättegoda. Det har jag aldrig ätit. Ja. Okej, ni ungdomar, ni gillar så konstiga saker nu för tiden. Sånt här är ju lite trevligt. Blåbär och vaniljlängd. En längd räcker inte. Och det är klart vi tar en lyxlängd. Jag vill ha en tårta i alla fall. Också? Gräddtårta tycker jag nog i så fall. Vi tar den största så får vi äta mycket. Ska vi ta den sista vi gör då? Jordgubbar måste vi ha. Det blir mycket fika nu. Här finns det ju såna här också, små kakor. Ja, men drömmar har vi redan köpt. Jag vet, men... Vi vill ha malet kaffe. Vad är det för något då? Mörkros. Med toner av rabarber och nypon. Ja, det lät ju gott. Det visar sig. Då står vi här vid tårtan. Och så har vi också plockat på oss massor av mjölk, sommarkaffet, bullar och kakor för hela slanten. Okej, men då tar du jag tårtan. Jag tar tårta. Så går vi till kassan. Var tog du vägen? Men gå och hämta tårtan nu. Ja, just det. Glömmer du det? Jag tar den.